Samhället och skolan förändras nu av informationsteknik IT. Surfplattor som iPads används nu i många förskolor. Baskunskaper idag är läsa, skriva, räkna plus IT. IT bygger på matematik. Det finns idag över 1 miljon appar och en app bygger på datorberäkning. Här visar glada och stolta elever i Stora Skedvis skola upp sina paddor, som blivit så attraktiva att barnens lärande måste begränsas för att inte ge för stort datorberoende. iPaden används av alla åldrar från 8 månader till över 100 år. Nuvarande skolmatematik bör ersättas av ett nytt skolämne, matematik IT, där man lär sig både matematik och IT. Det är ett annat mattelyft än Björklunds katedermatematik som vill skruva klockan tillbaka 50 år. Ett nytt mattelyft där den av så många delade erfarenheten av fel, fel igen ersätts med glädjen att kunna vara sin egen professor. En app är ett datorprogram som talar om för datorn vad den ska beräkna. Till exempel en app byggd på GPS som visar barnet var föräldern finns eller tvärtom. Matematik IT vitaliserar och breddar skolmatematiken och integrerar den med andra ämnen. En pedagogdröm förverkligad. Matematik IT frigör mänsklig tanke på samma sätt som cykeln eller bilen frigör människans kropp. Människan styr, maskinen gör jobbet. Målet är att simulera världen för att prediktera och förstå. GPS är en app som gör navigation enkel. Matematik IT kan vara som ett datorlego där eleven konstruerar, programmerar, simulerar, observerar, styr och lär och förstår i ett gränslöst digitalt mekano. Matematik IT ger grunden för att simulera, prediktera, styra och förstå den fysiska världen, rum, tid, position, hastighet, acceleration, massa, kraft. En matematisk modell av världen kan ses som ett datorspel som är interaktiv med input, beräkning, output som ger feedback. Ett exempel är det populära Angry Birds som bygger på Newtons lagar och beräkning. Mycket instruktivt och lärande. Eleven programmerar sitt eget Angry Birds. Angry Birds Space används av Fugelsang för att träna rymdpromenader. Den traditionella skolmatematiken är som katolska kyrkan med en påve som lär ut multiplikationstabellen. Denna starka tradition utmanas nu av datorn och appar. Och tiden för reform av skolmatematiken till matematik IT är nu inne. Traditionell skolmatematik är top-down à la Björklund med aktivt dominerande lärare och passiva ängsliga elever. 1 av 10 lyssnar och svarar på lärarens frågor. Matematik IT är bottom-up med glada, aktiva, intresserade elever och passivt stödjande lärare. Traditionell skolmatematik kan vara att memorera multiplikationstabellen och träna på divisionsalgoritmen för hela tal i 9 år. Matematik IT kan vara att själv skriva datorprogram för de 4 räknesätten, det vill säga konstruera en räkneapp och sedan använda den i 9 år. Låt mattelyftet vara matematik IT. Ge alla baskunskaper för livet. Låt intresserade växa. Ge Sverige spetskompetens. Snälla Björklund, lyssna. Ge Sveriges elever ett verkligt mattelyft, matematik IT.